Hej allihopa! Idag hade jag tänkt att göra en NAKD-haul. Och den här videon är då i samarbete med NAKD.com. Och som vanligt så har jag en rabattkod till er som är då Karlsson20. Som ger er 20% rabatt på allt förutom reavaror i en hel vecka. Så yes, jag har då helt enkelt lite produkter som NAKD har skickat hem till mig som jag ska visa upp för er. Alltså ni ska se paketet. Det här paketet är sjukt, sjukt stort. Ja, men jag klagar inte. Kanske hör vad som kan vara i. Och jag hoppas att det är helt okej ställe och ljus. Nu börjar ju bli väldigt mycket mörkare. Men yes, jag tycker att vi sätter igång direkt. Alltså jag är så taggad. Jag är så taggad för höstkläder och sådär. Alltså jag har inte kunnat liksom styla någonting nu när jag har varit hemma hela tiden och övat på studentprov. Men idag skrev jag klart mitt sista studentprov. Så att, alltså det är helt sjukt vad skönt. Jag är verkligen taggad att komma tillbaka till skolan och liksom få fixa upp sig lite för att ha det här. Samma mjukiskläderna varje dag, det börjar bli lite långtråkigt och nasty. Så yes, men vi sätter igång. Så jag öppnar. Alltså. Så ja. Oh my god. Okej, så till först har vi den här. Alltså, jag var väldigt osäker på om jag skulle ta den eller inte. För det var som så här, kommer den här se stor ut på mig? Eller inte. Och sen så såg jag att Ida Karlsson hade beställt hem en sån här. Och den såg sjukt nice ut. Nej men alltså, jag hoppas verkligen att den här passar. Oh my god. Yes, så då har vi helt enkelt en stickatröja. Som är så här, alltså ett tjockt material. Och stora ärmar. Och sen har den sån här krage som går runt hela. Nej men alltså, den här kommer vara så snygg. Och den är mer så här kroppad här framme. Ja, okej. Vi testar den på så ser vi hur den ser ut på. Nej men alltså, wow hörni. Den här var så söt. Nej men alltså, jag älskar verkligen vitt med mitt hår. Framhäver ju den svart, men alltså, shit vad nice. Den är som jätteskön. Har väldigt långa armar, men det är ju jättenice. Sen, man kan ju ha den här typ. Den går så här också. Det är väl typ det som är meningen, tror jag. För då blir den som jämn överallt. Och ja, det kan man ju helt klart ha. Men jag tror jag har den lite mer upp så där. Men alltså jätteskön och snygg. Alltså jag gillar verkligen mönstret på den här. Den ser jättemysig ut, vilket den är. Nej men, jättenice. Alltså stickas tröjor är ju ett måste till hösten. Den här kommer nog verkligen bli en ny favorit. Vi kör vidare. Okej. Sen till näst. Då har vi en kjol. Och ni kanske tänker, vad 17 har du en kjol till hösten att göra? Men ni ska få se snart. Ja, och just det. Jag är ungefär 160 cm och har minsta storleken i allt. Eller vissa saker fanns inte rätta storleken i, så då har jag 34. Men den här har jag 32 och den här har jag XXS eller 32 eller vad det minsta den var. Men ja, det är en sån här flowy kjol. Vad heter det? Ja, chiffon miniskirt. Recycled. Nej men alltså, ja, det här är ju Reborn-kollektionen, så det är ju bra att det är återanvänt, om jag har fattat det rätt. Så yes, en kort sån här kjol, jag har ingen sån. Och den här tror jag kan vara riktigt nice, fast jag inte typ tycker om kjolar, så biker shorts kan man ju alltid ha under. Och jag har ett par svarta, så det passar perfekt. Men yes, vi testar helt enkelt på den. Okej, så här ser då kjolen ut. Alltså, den har då dragkedja på sidan här. Så man kan inte spänna här i midjan, men den passar perfekt på mig, skulle jag påstå. Yes, ser du så här helt vanlig, flowy. Jättenice. Jag tyckte om längden ändå. Den är ändå som just ovanför knäna. Fast ni ser, jag har liksom inte lika mycket space som jag hade, eller när jag har på den sidan. Men yes. Ni ser så här. Väldigt cute. Okej, vi kör vidare. Och då, vi måste ju nästan. Oh Jesus! Ni ser hur stort. Det är den här som tog typ all plats.
Hallelujah. Hallelujah. Nej men oj. Hör ni, alltså jag hoppas verkligen de har passat bra. Men shit. Ni ser hur snygga. Så jag beställde ett par sån här typ förra året. Fast då hade jag med klack. Och jag kände att jag behövde ett par sån här utan klack. För att det är lite jobbigt med klack. Man kan inte gå så länge med det. Men de här har jag i storlek 36. Så minsta storleken. Så jag kan inte ens ta någon mindre än det. Så jag hoppas att det verkligen passar. Jag har haft lite problem med typ sandalerna och sånt. Men jag gillar verkligen det här mönstret. Att det är sån här. Ni vet, jag har det här på mina de här kortare sån här boots som ser typ ut så här från Shein. Och sen så har jag köpt från Zara ett par sån här boots fast i typ ljusrosa beige färg. Ja. Nej men då skulle jag säga att de passar. Alltså de kanske är lite stora eller alltså det är ju lättare med boots. Jag menar det faller ju inte av då. För att det är secure på väldigt många olika ställen. Jag menar nu har jag inte några sockor överhuvudtaget på. Så ja. Så ja. Nu ser ni absolut inte något. Nu är det jättesnett. Så ja men. Alltså. Wow. Det här är så snyggt. Jag kör nu här fastän det kanske inte är optimala. Men ni ser här. Alltså. Shit. I love this. Alltså det här är varför jag beställde hem en kjol. Alltså det är så nice. Nej men alltså jag älskar det. Det är som gulligt med kjolen. Men sen är det liksom badass med de här skorna. Men alltså det här var egentligen inte min planerade outfit. Utan nu är den här kjolen och de här skorna tillsammans. Men inte med den här. Men det passar ju också jättebra. Jag tycker att vi kör nu på en till stickad tröja. Och alltså de här skorna passar nog faktiskt riktigt bra. Alltså de känns inte alls för stora. Men yes, då har vi helt enkelt en svart stickad lite längre tröja med hög krage här då. Och ja, och den här, alltså de här armarna är också skitsnygga. Alltså jag älskar när det är sån här. Ja, och sen har den väl slitt här på sidorna. Nej, jo. De här slitt på sidorna här också. Just sån här stickatröjor med hög krage tycker jag är så snyggt under kavaj. När det kommer upp som, ja, nej men alltså det symboliserar höst för mig. Och sån här boots. Nej men alltså, oj. Så vi testar på den här. Okej, så här har vi då den stickade tröjan. Den är jätteskön. Man ser ju inte så bra nu när kjolen är svart och så att det får liksom här över, men jag gillar oftast inte att ha stickat tröjor att gå rakt så här. Det känns som att jag får inga former och jag ser ännu kortare ut. Så jag skulle nog typ dra upp den ändå. Och kanske lägga den innanför här kjolen. Nej men alltså den här är jättesnygg basic plagg. Alltså jag kommer verkligen använda båda de här stickat tröjorna jättemycket. Ni kanske inte ser så jättemycket på kameran nu, alltså jag menar. Ni ser ju mitt hår framhävs ju inte så jättebra i det här. Mitt hår är egentligen brunt men kameror tar typ inte upp det. Så i real life ser man faktiskt att jag har hår. Hörrni, nu tycker jag att vi tar toppen och väjer här. Klart att jag har beställt hem en väst. Nu är frågan om den kommer passa eller se alldeles för stor ut på lilla jag. Den här var slut i storlek 32 men jag måste testa om det funkar i 34 för jag vill verkligen ha det. Alltså den har sån perfekt färg. Okej, så då har vi en väst som ser ut så här. Alltså den här färgen är helt sjuk. Nej men alltså oj vad den här är hösten. Oj. Men det här är ju en lite längre väst så därför ser den så stor ut också. För den är stor fast den ska vara så stor. Det är typ 2. Okej, nu kanske den här var lite stor. Men alltså, ja. Så det finns någon band man kan spänna så här. Så spänner fast det, man kan ju dra upp det. Nej men gud. Det var ju schysst. Vet jag måste se lite i spegeln först. Jag ser ingenting härifrån. Okej, hörni. Alltså this looks too bad när det är så här. Men alltså det är också den här kjolen är inte så bra att ha med den här i alla fall. Nej jag har den stängd. Jag tror att med byxor så skulle den vara lite mer annorlunda. Den är ju, ja, alltså den är väldigt fashion. Kanske det här hjälper.
Ja, alltså jag vet inte. Det ser väldigt mushed up nu när man har sittit första gången. Jo, men jag tror det här ska vara skitsnyggt. Om jag har så här och sen så har jag liksom ett par byxor och kanske lägger upp håret också. Jo, att lägga upp håret gör ju jättemycket för att när jag har ner det så det är som så mycket going on här. Så direkt jag lägger upp det så blir det mer fokus på jackan och då blir det inte lika konstigt allting. Då ser det inte lika tjockt och stort ut. Så ja, men den här stickatröjan älskar jag verkligen till den här. Alltså, det framhävs ju de här ärmarna som är skitsnygga. Men jag menar, det är ju snyggt i den här outfiten om man typ gör så här. Ja. Nej, men alltså, det kändes som att det var mycket värre än vad det egentligen är. Alltså, nu inser jag ju att den är skitsnygg och på videon, jag kollar igenom videon och jag tycker att den ser nog helt bra ut ändå. Och nej, men alltså, den här kommer vara skitsnygg. Nu har jag ju inte knäppt den, utan nu har jag bara dragit den så här. Så då blir den ju att se lite mindre ut. Så det kan man ju också göra. Jag menar, den här håller ju tight så att man behöver inte ha dragkedjan. Nog för att det ser ju kanske inte så normalt ut, men det är lite mer unikt. Nej, men jag tycker det är skitsnyggt. Och speciellt nu när jag lagar upp håret, det hjälpt så mycket. Så ja. Nej, men oj. Very, very nöjd. Men vad är det här? Ah! Just det! Jag har helt glömt bort, jag trodde jag var typ klar, ja. Men icke sa icke. Den här är jag så taggad på till si. Jag vet inte om ni fattar vad det här är, om man visar så här, så att jag tänker att jag testar den på och så får ni se vad jag har att erbjuda. Hej, garden, Robin. Hello! Who is this? Vill du se ut? Wow! Nej, men alltså, hörni. What the actual shit! Det här kan vara bästa hålen någonsin i mitt liv. Nej, men alltså, på riktigt, den här... Alltså, va? Alltså, den här tröjan. Alltså, det här är the best outfit ever. Nej, men alltså, den är som så... Wow! Jag älskar att den här är lite mer så här brunaktig. Men det är så snyggt. Alltså, bästa avslutningen på studentskrivningarna. Alltså, damn. Alltså, så den här har jag vikt en gång, men alltså på modellen på NAKD har de den vikt två gånger. Men jag tycker det är mycket snyggare så här. Den har som ett sån här, vad är det? Där, hål sådär. Så man behöver ju inte typ ens vika den, men det här är ju nog absolut snyggast. Och ryggen. Och det passar som så bra med mitt hår också. Jag pratar hela tiden om hur allt passar med håret, men what the actual. Men jag kom på då nu när jag testade den här att jag har ju en sån här liknande till här. Alltså jag har ändå tre plagg kvar. Okej. Okay. Så sen har vi... What the actual shit? Ja, okej. Okay. Jag var så här, vad är det här? Men ja, det här är en liknande variant till den här. Har ingen aning om hur jag ska komma in i den här nu just. Men vi får väl se. Okej, okay, så man lägger först på en sån här topp som är så här runt. Och sen har man det här. Och virar runt det här. Oj. Ja, blev det här så lyckat? Okej. Okay. Så här ser då toppen ut. Nej, men alltså jag gillar den. Den är lite annorlunda då. Den är som... Den går ju inte härifrån upp, utan den är lite som, ja, yeah. Oj, själv hur jag lagar på den. Men jag gillar den. Alltså den är som väldigt basic och jättekön. Det är som ett jättekönt såhär, jag tror det är cotton, bomull. Det känns som det. Och sen är det som helt basic, rakt här bak. Den är perfekta festtoppen, om du vill ha någonting lite mer könt. Nej, men alltså den här är snygg. Helt klart. Så, ja. Nej, men jag är jättenöjd. Och sen sista toppen för den här videon. Det blev mycket toppar som jag kan ha typ till fest och sånt. Och sen sticka, ja. Men jag känner inte att jag har så mycket speciella festtoppar. Nog för att jag inte har festat på vem vet hur länge. Alltså den här. Oj, oj, oj. Den här är så snygg. Den här urringningen. Nej, men den är så fin. Så jag är så taggad på att jag använder den här. Alltså den här är ju ett sån här stickatröjamaterial. Men hur jag sett hur den var på modellen och så. Alltså den här kan man typ använda till fest. Och typ om man är
riktigt brun, så kommer den här vara jättesnygg. Men ja, vi testar den på. Alltså den här kan passa jättebra med den här outfiten också. Alltså allt passar med den här kjolen och de här skorna. Okej, hörni, här har vi sista toppen. Alltså den är verkligen jättesnygg och typ elegant samtidigt. Men jag testade den först utan BH, men jag fick inte riktigt det att se ut så som jag ville. Eller, alltså, ja. Jag vet inte, alltså den här formen blir som annorlunda utan BH. Alltså jag vet inte, det blir mer hängande då. Ja, som på några av modellerna som har på sig den här så tycker jag det var jättesnyggt. Men jag hade liksom lite mindre bröst tror jag då, för att det höll sig liksom i formen. Eller det får ju inte helt bort formen, men det blev inte att se likadant ut som för dem. Så att i den här tröjan skulle jag önska att jag skulle ha lite mindre bröst. Men det fixar nog sig ändå med att ha BH under. Men det är just det att när den har den här snygga kärningen så blir det ju att BH:n börjar synas. Så att det är ju inte riktigt det bästa, men vad kan man göra? Den här ska vara jättesnygg med ett par jeans. Eller, så den här passar ju med allt. Den är vit, så att, ja. Nej, men jag älskar verkligen den här. I love everything. Så yes, men nu tycker jag vi kör på sista innan den här videon blir skitlång. Så, till sist har vi då en klänning. Så jag har på riktigt en klänning i varje hal. Den här kanske inte är så optimal. Nåja, den här kan man ju använda året runt. Den är typ svart. Eller den är ju svart. Så jag menar, då kan man ju använda typ när som helst. Till julen eller vilka festligheter som helst. Men det är då helt enkelt en svart lång klänning. Och sen har den, alltså de här ärmarna tycker jag var jättefina. Det var så, det går ut här. Längst ut vid ärmen. Tycker jag är skitsnyggt. Och sen har den en jättestor urringning. Ringning, ja, på ryggen. Så, let's try it on. Nej. Och sen till sist har vi då den här klänningen. Och alltså, den här är sjukt snygg. Alltså jag trodde att den skulle vara stretchy, men den var verkligen inte stretchy. Alltså det var nästan så att jag inte kom in i den. Men ja, alltså det gör ju att den sitter som en smäck. Och ryggen ser ni här då. Nu har jag inte knutit det så bra. Jag märkte att det var bara på ena sidan typ. Men det är som så snyggt när den är som så lågt ner. Det ska ju gå och ha ännu lägre. Kanske man kan dra. Men verkligen jättesnyggt. Och de här ärmarna då. Ja, men alltså det är ändå ett väldigt skönt material. Sen när man har på sig den så är den väldigt skön, men det var ändå typ lite svårt att komma i. Och den är lite, när man går så tar det emot. Och man måste typ få perfect fit för den här. Jag menar, kanske den stretchar, I don't know. Men på mig passar den i alla fall riktigt bra. Får se när jag har den här. Alltså man skulle kunna ha den här på typ julfesten i skolan eller någonting. Alltså jag menar, det är så snyggt med den här ryggen. Men yes hörni, det var då helt enkelt allt för dagens video. Sorry för att det nu kommer typ en AKD-video på en AKD-video. Men som ni vet så är jag precis skrivit studentskrivningarna. Och ja, men jag har spelat in massa typ videos. Men jag har bara inte haft tiden att redigera dem. Men de kommer nu efteråt, så att, bättre sent än aldrig. Ni förstår nog alla. Så yes, men jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Jag är i alla fall sjukt nöjd med alla plagg. Alltså oj. Hej Vicken! Okej, kom! Så, ska vi avsluta? Så hoppas att ni har gillat den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå! Hejdå! Oj, oj. Vill du vara med nu ändå?